Då ska jag bygga vidare lite här på uppgiften om att fördela kvarlåtenskap som alltså tillhör successionsrätten när någon har dött. Och vi har hållit på med lite uppgifter här. Just nu kan det vara instuderingsfrågor, det kan också vara typ av övningsuppgifter eller så. Men ja, de här filmerna kommer publiceras på något sätt i samband med de här uppgifterna. Ni kanske kan se dem separat också som ett sätt att lära sig innehållet kring det här också, alltså hur man gör ett sånt där arvskifte eller så. Men nu ska vi titta lite på, vi tittade i en separat film på uppgift 4 här i inställningsfrågorna till successionsrätt. Där vi ska genomföra ett arvskifte och det är Kalle som dör och han är gift med Lena. Och i det exemplet som vi tittade på så har han barn, 3 och 5 år gamla, tillsammans med Lena. Och då visade jag hur det går till när man fördelar arvet här. Nu i uppgift 5 så har vi exakt samma förutsättningar, bara det att Kalle också har ett barn sedan ett tidigare förhållande. Och då ska vi fördela arvet även denna gången. Och hur gör man då? Vi kan göra så att vi tar en ny skiss här. Och så har vi Kalle dör och vi har kvarlåtenskap 600 500 kronor. Ja, så gör jag fel den här hela tiden. Det gör inget. Jag har ju också sagt innan då att man steg för steg när man gör en sån här bodelning, när någon är gift, när man ska fördela kvarlåtenskap, alltså ett arvskifte när någon är gift, så måste man först göra en bodelning. Och den har jag gått igenom i en separat film. Så det steget hoppar vi över här. Vi konstaterar helt enkelt att han har kvarlåtenskap motsvarande 600 500 kronor och det ska vi fördela. Första steget vi ska göra här nu då, eftersom vi inte gör bodelningen, den har vi redan gjort, är att vi ska rita upp vilka som kan möjligtvis vara aktuella för att ta arv här. Och då har vi ju Kalle och vi hade Lena. Och sen hade vi deras två gemensamma barn, 3 år och 5 år. Så. Sen hade vi här nu då också ett särkullbarn. Har vi ingen aning om hur gammal särkullbarnet är, för det står ju inte här. Vi säger 10 år. Jag kommer inte ihåg hur länge Kalle och Lena har varit gifta, men det spelar ingen roll. Särkullbarn kan vi skriva här också då, så vi vet vad det handlar om. Särkullbarn är bröstarvinge, men bara till Kalle, inte till Lena. Här har vi ju det vi de är bröstarvingar. Det är ju särkullbarnet också, men vi skriver särkullbarn här så att vi vet att det är Kalle särkullbarn, men inte Lenas. Förlåt, det är ju bröstarvinge, men bara till Kalle, inte till Lena. Så därför skriver vi särkullbarn. De är bröstarvingar alla tre, men det är bara 3- och 5-åringen som i det här fallet är Lena och Kalles gemensamma barn. Bra, nu blir det väldigt viktigt att vi tänker på det här att arvet, vi gör så här. Vi repeterar lite, varför har Lena möjligtvis rätt att ta arv? Jo, 3 kap. 1 §, var arvlåtaren gift ska kvarlåtenskapen tillfalla den efterlevande maken. Första meningen här, första stycket, första meningen. Alltså, vi konstaterade tidigare att Lena kan ta arvet först. Men jag sa att det är viktigt att vi gör fördelningen på barnen redan här. För det är barnen, alltså bröstarvingarna, som enligt 2 kap. 1 §, alltså arvsordningen som vi har i 2 kap. 1 § motsvarar första gruppen eller första klassen. Det är de som har rätt att ta arv egentligen. Och i det här fallet så blir det väldigt viktigt att vi redan nu fördelar arvet på dem. Och sen så får vi säga helt enkelt att Lena får behålla en del av arvet i alla fall.
I det här fallet finns det tre bröstarvingar. Eller hur? Det är särkullbarnet och det är de två gemensamma barnen. Så vi får fördela den här kvarlåtenskapen på tre delar istället. Och då har vi, oj, det blir jättejobbigt. 200 166. Ja, varför tog jag en sån klumpig summa? Men så blir det i det här fallet. Vi avrundar lite. Och då skriver vi det 200 166. Och så har vi 200 166. 200 166 kronor var. Lena då, hon har rätt enligt 3 kapitlet 1 § att ta arv. Dock så ser vi här i andra meningen, efterlämnar arvlåtaren någon bröstarvinge som inte är den efterlevande makens bröstarvinge, så har denne rätt, står det egentligen i resten här, att få sin arvslott på en gång. Det vill säga framför Lenas rätt att ta. Så i det här fallet så får särkullbarnet, om särkullbarnet inte själv, det står här också, väljer att avstå den här rätten till så att Lena ändå får ärva så länge. I det här fallet så kan vi säga att särkullbarnet får 200 166 kronor. Lena däremot, hon får ju då, vad får Lena? Ja, hon får ju de gemensamma barnens del så länge. Återigen genom ärver hon med fri förfoganderätt. Gånger 2. 400 332. 400 332. Fri förfoganderätt. Inte full äganderätt. Arvet är egentligen fördelat på barnen, bröstarvingarna, men de får vänta lite på det. Vi går inte in i detalj på hur exakt fördelningen går till sen när Lena också går bort. Men då får de i alla fall genom efter arv när Lena går bort också. Och här kan vi alltså hänvisa då till 3 kapitlet 1 §. Vi kan hänvisa till 2 kapitlet 1 § bland annat i den här uppgiften. Hoppas att den kändes okej också.